Hasse och Tage blev ett begrepp på 60-talet. Komik med känsla, värme och spontanitet. Med start ikväll ska vi få se de bästa bitarna av svenska ords... Nej, skärp nu, förlåt. Av svenska ords många fantastiska sketcher. Alster. Sketcher. Vilket sa, okej. Och vi börjar med en sketch ur Svea.